Anita. Ja. Er du glad nå? Ja, nå er vi glade. Det vårt mål er altså det er det som vi kan være, så femte plass var jo vårt største mål, så er vi her. Det ble litt dramatisk da, med at dere plukket opp 0-3 til 3-3, og så ble det spillet for lenge, så 22 sekunder igjen, så... Ja, det som i den her hele faktisk turneringen er vi ikke med i første periode. Altså, det har vært flere første perioder som har vært dårlige, så vi vet ikke hva det er. Og så vi pratet om det før også, før match, men det skjedde samme igjen, at vi slipper inn to mål. Enkle mål framfor midtsonen, og så... Och så där det ingen du hade ingen val, så du kunde vi bara samma som var med Slovakia när vi tappar, så vi tänker annorlunda då vi bara körer. Så men det är lite psykologiskt, så jag vet inte. Var det deilig å få revansje på Norge for 0-7? Ja, för jag tror den här resultatet var inte riktigt, det stämde inte riktigt med vårt spel, och det här har jag faktiskt tror att Norge har varit riktigt bra den här turnering hela VM. Och så vi är väldigt glada att vi kunde slå dem idag. Så det är stort för oss faktiskt, det är det. Är det så skämt mot Latvia? Ja, si det. Jag tror vi miste fokus hela loppet av kampen. Och det är trötta hoder och slitna kroppar, men det är väldigt kedligt, men det är nog fokus vi mister i loppet av andra perioder. Dere fikk jo en ganske god start på kampen med 2-0 etter første, og så 3-0, og så plutselig så fikk Latvia en sjanse ut av ingenting, egentlig. Hvordan var stemningen på benken? Ble dere litt stresset, eller hadde dere fortsatt troen? Jeg tror vi fortsatt hadde troa. Jeg hadde i hvert fall troa, og jeg prøvde å peppe de andre til å også ha troa. Jeg tror det blir veldig frustrerende når man skyter og skyter på mål, og den går ikke inn, uansett hvor mange sjanser vi har, da. Men jeg synes Latvia sin keeper står veldig bra i dag, så jeg synes egentlig hun burde ha bestemannspitsen. Så det ut som det skulle gå mot straffelegning, og så 22 sekunder igjen, så kom det et latvisk mål. Var det tungt å svelge? Ja, den er veldig tung å svelge, spesielt når jeg er en av de bak. Så er det er veldig tungt. Sånn sett over ett i VM så har vi jo ikke hatt ganske godt VM. Er det noen av spillere som du vet ikke kommer å bli med videre, eller blant annet deg selv? Du vil jo komme opp litt i året. Ja, det er jo egentlig siste da. Siste året innvendig, men jeg skal aldri si aldri. Det er jo i hvert fall noe som vi har spilt ganske bra det VM-et her, og har på en måte hevet oss fra forrige VM. Så hadde det vært morsomt å kanskje ta et til, men i utgangspunktet så er det nok familie som prioriteres nå. Det ble sjette plass i VM. Yes. Det er, sett fra denne matchen og sett fra VM, så tycker jag det er veldig orettvist, men jeg vet ikke, vi kan ikke få skylde oss själva, eller vi kan ikke coache litt for hårt, men jeg känner ändå att vi är ett bättre lag än Latvia och laget som kommer underifrån och jagar. Jag tycker att vi kan störa topp 4 betydligt mer än vad Latvia och Tyskland och Polen kan göra. Så ja, resultatmässigt nummer 6, men samtidigt tycker jag vi har närmat oss topp 4 betydligt mer då, än förra året. Och sen blir det en sån här match att vi har allt att förlora egentligen mot Latvia. Latvia har allt att vinna, men efter 3-0 i andra perioden när det börjar falla lite, då 3-0 ska vi inte tappa mot Latvia. Och i varje fall när de inte... Det är inte deras fel att matchen vänder, tycker jag. Kanske mer vårat fel att vi börjar slarva lite mer med passningar och blir lite mer luft. Då. Jag tycker vi genom hela matchen har vi lite mer fart i ben också än Latvia. Och sen, ja, jag vet inte. Vi kanske coachar lite för hårt då, som sagt. Ja, går ner väldigt på folk där tonen får spela sista 10 minuterna. Och, ja, kanske så bara låter det vara med två kedjor som vi hade. Men vi provar att stå upp och... Viktigt att man, ja, när man leder att man börjar lägga sig och falla. Men vi försökte pusha upp och pusha upp då, så att vi skulle hålla i där uppe och avgöra, men det blev inte så. Sånt sett över hela VM, är det följt att alla spelare har levererat det du hade förväntat dig? Ja, nu har det en del av de roller de har haft, så tycker jag alla har gjort det bra då. Är de
Det blev lite mer eller blev lite mer speltid på en del naturligtvis än andra då, men tanke på de förutsättningar också vi har haft då, så tycker jag att vi har gjort det väldigt bra då. Det är några samlingar som inte har haft alla tillgängliga utan vi har kanske börjat träna ihop här då, under matcher och då är det kanske som regel lite sent kanske. Men nej, jag tycker vi har gjort det bra, mycket bättre offensiv och vi försvarar oss högre upp i banan, vi kan kontra mycket fortare, mycket bättre än vi har gjort förut. Men det vi saknar nu då, det är passningsspelet framförallt mot sämre lag, passningsspelet mot Tyskland, passningsspelet mot Australien och passningsspelet här idag då. Där märker vi att vi ligger lite efter då. Vi måste orka kunna få mer fart på bollen i varje fall. Idag mot Latvia som är, tycker jag, dåliga och tunga i fötterna. Där behöver vi kunna ha ett mycket bättre kvalitet på passningsspel. Är det några speciella spelare du syns har varit goda för Norge? Nej, det är de som har fått mycket istid. Karin och Tony gör bra jobb som centerpositionen. Och Karin gör mycket mål. Tony hade 0 poäng förra VM och i år så... Kanske skulle ha haft några fler mål, men de gör ju många passningar fram till mål och plus att ja, vi bombar dem fruktansvärt på en del passningar också som hon lägger fram då, idag. Då. Så det var lite tanken att flytta upp henne. Då. Men nej, jag tycker vi gör det bra. Alla. Två väldigt bra målvakter. Holst står fram idag igen då, som gör många räddningar där vi vill ute. Då. Så, jag tycker det ser bra ut. Så nu bygger du vidare för nästa VM om ett år? Ja, vi får se då. Kontraktet har gått ut nu för 15 minuter sedan. Då. Men jag vet inte. Ja. Vi var sämre i år då, än förra året resultatmässigt. Men jag tycker vi är oerhört mycket bättre prestationsmässigt än vad vi gjorde för 2 år sedan. Det var mycket, mycket snabbare spel nu. Och, ja, mycket, mycket bättre. Men har du lust att fortsätta köra? Man kan aldrig ge sig när man inte har presterat upp mot vad vi kan. Då. Frippe sa efter Finlandsmatchen så får jag hitta ett kontrakt så skriver jag på för 2 år till nästa. Vi ska ta semifinal om 2 år. Så, jag har varit lite osäker om jag vill, men nu känner jag väl också det. Att, får man lite paus och distans så då är vi klara för en semifinal om 2 år, det tycker jag.